Tänkte vi skulle prata lite grann om det kanske mest böjda skaftet på marknaden just nu. Fatpipe Bow Shooter med 28 flex. Och vilken bra grepplinda. Härligt fatpipe. Fatpipe Bow Shooter 28. Det är en klubba som är vansinnigt, vansinnigt bowad. Den hade en föregångare som var inte riktigt lika mycket bowad. Som var kanske lite mer inriktad på att man ska kunna spela med den också. Det här är framförallt en skottklubba. Ni som är tekniker, köp inte den här klubban. Det finns många klubbor som är bättre. Men ni som gillar att skjuta, ni ska kolla på den här recensionen. Det är ju ingen snack om att det här är en riktig skjutarklubba, men det man måste tänka på, om man är en kille eller tjej som liksom trycker väldigt mycket när man skjuter, då är det viktigt att du är stark i din nedersta hand, om du är leftare eller vänstra och rightare i din högerhand. För när du liksom hänger dig på det böjda skaftet så är det ganska styrt och står emot, och då är det lätt att man tappar ut bladet till vänster, eller om man är rightare att man tappar ut det till höger, vilket gör att du måste kunna suga åt ganska ordentligt med nederhanden för att skotten ska sitta bra. Ribba. Har vi sett. Tänkte också att vi skulle göra ett litet jämförande test här. Jag skjuter ett skott med böjt skaft, ett skott med rakt skaft, och sen får våra nya killar Jakob, han får testa vilket som gör ondast mot hans rygg. Är det en bra idé? Ja, det är en underbar idé tycker jag. Är du nervös? Ja, lite. Det är jag faktiskt. Vilken tror du jag kommer skjuta hårdast med? Rakt skaft, tror jag. Ska vi se, då börjar vi alltså med bow. Inte ett ljud ifrån Jakob. Tar vi rakt skaftet. Det var ju väldigt roligt test. Vilket skott gjorde ondast? Första eller andra? Det blev som jag sa, det andra där med det raka skaftet. Kändes det som att det var högre hastighet på det skottet, eller vad var det? Ja, det var nog både att det var högre hastighet och att du träffade lite mer centralt av ryggen. Jag är tillbaka vid mitt bord. Det beror på att cheferna sitter och möter där borta i min soffgrupp där jag brukar ha min lilla studio. Så vi får stå här idag. Skott med den här klubban. Man skjuter ju hårda skott. Det är liksom ingenting att snacka om. Bollen får en hög fart ganska snabbt. Och det är ju trevligt. Träffsäkerheten. Jag var till en början väldigt besviken. Jag gick in i den här recensionen och tänkte att jag kommer sprida bollarna. Och det gjorde jag till en början. Men sen, efter ett tag så märker jag att jag får ju liksom in skottet. Tekniken förbättras så att... Jag kan visa er, nu har jag precis skjutit, vad kan det vara, 15 skott eller någonting. Ni kan ju kolla på hela träffsbilden, den kommer här. Ni såg ju, den är ju ändå okej. Okay. Jag skjuter faktiskt allt vad jag orkar där. Och det är ganska många av dem som är högt upp i krysset. Nu ska man ju veta, jag står här och skjuter. Det är inte alls långt. Det är mycket närmare än vad det ser ut på filmen, ska ni veta också. Men jag tycker ändå att ni som tycker om att skjuta, ni som tycker om att båga. Jag tror att detta kan vara en klubba för er. Jag säger inte att det är det, men jag tror att det kan vara det. För efter ett tag så man lär ju sig hantera allting. Och att man får en hög fart på bollen. Det garanterar jag. Och även det här att man kan släppa bollen tidigt. Man behöver liksom inte dra bollen hela vägen dit fram och sen släppa den. Utan du kan släppa iväg den där. Det gör att du tjänar lite tid. Så det är en riktig skottklubba. Den har ett bra pris. Okej, skjut. Ah!